En tidig morgon i april, vinden, träden stod helt still, medans morgonsolen brann i villigstas. Då fick Jesus en idé och sa att far, nu vill jag ner, komma från ett slag, vila, ta ett glas. För jag har tröttnat på min harpa, jag är trött på vin och bröd, och jag är trött på att förlåta, jag är trött på att vara död. Så nu vill jag lämna molnen för ett torrare klimat och känna livslust, känna glädje, känna hat. Och trots att hans fader var väldigt sträng normala dagar, och annars alltid skulle ha sagt nej, så stod han som ett fån nu när sonen sa ifrån och mumla tyst ur skägget ett, ja, okej. Men du, akta dig för rockmusik och hasch och hepatit, och jag får fan inte någon tjej med barn nu, och drick lagom mycket sprit. Och han tänkte när han tittade mot sonen när han får, att vad sjutton ska jag säga till hans mor? Skål. Ja, det var så det blev, att självaste Jesus klev ner till Stockholm för att roa sig ett slag. Och han söp sig genast full på ett hak in vid Hornstull, och sen vaknade han vid Zinken nästa dag. Då kände han sig ensam och han tänkte liksom så, att himlen kanske inte är sån jävla dålig plats ändå. Bäst som han låg där på sin bänk och lukta sprit, så kom där en barmhärtig samarit som sa na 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 na. Och vem fan är du, du som ligger här just nu, sa en skarp men ändå vänlig kvinnoröst. Och det första Jesus såg från sin parkbänk där han låg var två välformade, vackra kvinnobröst. Så han kravlade upp på fötter fast han kände sig ett slag, och hon sträckte ut sin hand och sa, Jenny heter jag, du kom med mig hem på frukost. Jag bor här på Hornsgatan i en trea med en vän och hennes man. Ja, så Jesus följde med hem till Jenny på en te, och hon erbjöd sig att fixa till hans hår. Och han trimmade sitt skägg medan Jenny stekte ägg, och han såg yngre ut än han gjort på säkert 1000 år. Herre Jesus, vilken hunk, sa hon och smekte ömt hans arm, och hans hjärta slog en salt och han var kör för hennes charm. Sen flög jävulen i båda, han blev hård och hon blev våt, och åt sånt finns blott ett att göra åt. Snäll, du måste tänka på dina egna behov. Och köttjan och lusten de har mänskligheten till, och så länge man är ärlig så kan man leva som man vill. Och av att frossa och ta för sig blir man inte något svin. Men nu ska vi få dricka mer av vin. Och de sjöng Rai Rai. Rai, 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 rai
fem så kände han sig åter uppstånden. Han var full på liv och rom och tänkte att nu ska allting gammalt göras om. Och jag ska skriva helt nya testamenten. För den där gamla regeln till exempel om katolska prästers sex förbud i trög. Det blev nog bara så därför att Paulus, han var bög och toleransen för mot andra var nog inte särskilt stor. Men nu drar jag nog hem.